3225 eller 3226. Funktionen f av x som ni ser här nu är lika med x upphöjt till 3, så för det här med ax är given. Visa att f av x eller f växer för alla x om a är mindre lika med 0. Så ska vi titta, det finns ett krav där. Så om vi har a där, så har vi, om vi provar att f av x när vi har a är lika med 0, då har vi bara x upphöjt till 3, så tar jag med 0x. Så har vi bara x upphöjt till 3. Okej. Då har vi f prim av x är lika med 3x upphöjt till 2. Så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har vi x är lika med 0. Det vet vi redan. Så om vi testar det. Vi har f, eller x menar jag. X och sen f prim. Om vi testar den när x är 0. Om vi och a är 0 när x är 0, då har vi också f prim 0. Före det, om vi använder den här, det är också positiv. Och efter det är också positiv. Det spelar ingen roll. Därför vi har en kvadrat där, det blir positiv hela tiden. Så ser vi att den är växande hela tiden. Då har vi bevisat på det här sättet. Ska vi titta på b då? F av x är lika med x upphöjt till 3, så tar jag med ax, men vi har nu a är större än 0. Så har vi f prim x är lika med 3x upphöjt till 2, så tar jag med, det betyder att vi har positiv a, så har vi fortfarande a där. Så om vi tar 3x upphöjt till 2 minus a är lika med 0, så har vi 3x upphöjt till 2 är lika med a. Om vi adderar båda led, om vi dividerar båda led med 3 nu, så har vi x upphöjt till 2 är lika med a dividerat med 3. Så vi kan testa hur det funkar när vi har x är lika med positiv negativ roten ur a dividerat med 3. Det betyder a är hela tiden positiv i det fallet. Så har vi x där och f prim x där. Vad skulle visa? Visa att f är ett maximum och ett minimum om a är större än 0. Så vi provar att vi har a är lika med 1. Det vi provar, så har vi, eller 27 kan vi, så det blir lättare. 27, så har vi 27 dividerat med 3 är 9, så har vi positiv och negativ 3. Så negativ 3 där och positiv 3 där. Så har vi redan visat egentligen att vi har ett maximum och ett minimum här egentligen. Men vi testar ändå. När x är lika med 4. Negativ 4 till exempel. Så vi testar. Här är våran. Så har vi f prim negativ 4. Så har vi 3. Det här blir positiv. Här. Det här blir positiv. Det spelar ingen roll, så det är plus där. Så när x är 0 till exempel. Mellan negativ 3 och 3 är 0. Så vi har negativ 27. Så f prim 0. Det blir mindre. Det här är större än 3. Mindre än. Nej, den här är större än 0.
och mindre än 0 här. Så vi har negativ där. Vi tar f'4 igen då. Då ser vi att den här blir stor. Då har vi större än 0. Då har vi visat att vi har en maximi och sen vi har minimi. Jag ska visa genom graf hur de tänker då med A och B. Vi får se. Jag har inte ens bevisat att vi har, när vi har A är lika, är mindre än 0, så har vi negativa, så har vi f av x, förlåt, jag glömde det. Så har vi x upphöjt till 3, subtraherar med negativ a, x. Så har vi bara x upphöjt till 3, subtraherar med, adderar med a, x. Det är vår f av x. Så om vi f prim x nu, då har vi 3x upphöjt till 2, adderar med a. Som ni ser här nu, då får jag ingen 0. Därför att f, får jag ingen värde på x när f' x är 0. Så har vi 3x uppe till 2. Är lika med negativ a. Så här är det här är negativ a nu. Så om jag tar roten ur till båda så får jag negativ a under roten ur. Så får jag ingen reella lösning. Ja, som sagt, jag ska visa min skärm nu då. Jag ska visa nu när det bara är x upphöjt till 3 som den första som vi hade här. X upphöjt till 3. Jag hoppas att ni ser min kursor. Okej. Då tar vi draw, eller xc och sen draw. Det skulle se ut så. Strängt växande är det. Okej. Då tar vi exit. När det är x upphöjt till 3 plus till exempel eller minus negativ 1 säger vi x. Så det betyder vår a är mindre än 0. Vi ska ta draw också. Så det är exakt samma princip. Så det är strängt växande också. Men vad händer om vi tar, vad säger den? A är större än 0. Så har vi, om vi ändrar den bara, tar vi bort bara den här. Ja, vi gjorde det ju med 27. A är 27. Vi kan väl ta den också. 27. Så. Zoom out så att ni ser. Den går tillbaka. Det blev för mycket. Vi ändrar till. Men ni såg redan att den går tillbaka 3 gånger. Så. Nej, en gång. Upp och sen ner. Och sen upp igen. Tar vi 1 då. Kanske det är lättare att visa. Exit. Större än. A är större än 0. 1, 5 till exempel. Så. Det är lättare att se. När det är 1 så är det inte så lätt att se. Men det går att se också. Där. Skriver vi. Det är inte så lätt att se. Hur kan jag få den att ni ser den? Kanske på det. Så. Där. Jag tror ni ser redan. Även bara 1. Det är lite svårare att se naturligtvis. Ja.